Hallå och välkomna till en ny video. Nu är man ute och går med lillen här, Wilton. Han ligger där. Vi går och ska filma lite så här fina vyer på en kyrkogård. Men jag tänkte, i den här videon så kommer vi lägga upp lite övervakningsfilmer. För när vi är ute under året så man samlar på sig jättemycket övervakning som inte jag... Ja, vi hinner inte gå igenom det, så det ligger bara och väntar. Så går jag igenom lite ett klipp då och då. Och så hittar jag lite coola grejer som jag kommer lägga upp i lite sådana här samlingsövervakningsvideos, tänkte jag. Så att man kanske drar 3-4 ställen här. Och första stället blir från Garpenbergs slott. Och vi har ställt en övervakningskamera som filmar en monitor med 4 bildskärmar då. Så kameran står och filmar en bildskärm. Och den har stått där hela natten. Alltså från, ja, säkert i 10-12 timmar. Och så helt plötsligt så hör man att någonting rasar omkull i bakgrunden. Behöver inte vara paranormalt, men lite skumt. Så det blir första filmen, så kolla den här. Ja, vad tyckte ni? Det var lite konstigt var i alla fall. Sen, behöver inte vara promenalt, men märkligt. Nästa film blir, det blir lite ljud från den här kyrkoön vi var. Det var en liten övergiven kyrka vi var med UAE. Och satte upp lite övervakningskamera där i kyrkan. Och det var, lite ljud bara, men ni kan ju få kolla på de här också. Så, vad tyckte ni om ljuden? Det kan mycket möjligt vara normala eller naturliga ljud med, men sista filmen tänkte jag, då kör vi från Karlsby skola och det är lite skumma orber som cirkulerar i rummet, men sjukt svårt att se om det är, det är lite sånt här hela tiden, det är damm som virvlar runt överallt, men jag tycker de här ser i alla fall lite skumma ut och sen att det blir så mycket i det här rummet hela tiden. Så kolla gärna på det med. Det här var en jävla fladdrande grej som hade en konstig bana. Ja. Som blinkar. Kolla. Tunk, tunk, tunk. Vad fan? Hur kan det komma så många helt plötsligt? Ja, det tyckte jag också. Ja. Så där såg det ut precis när jag hade avslutat kujabordet. Ja. Kolla, komma fyra. Ingenting liksom. Är det? Nej. Eller någon enstaka, men det är inte alls på samma sätt. Ja, det var de tre, så... Hoppas det var lite underhållande att kolla på dem. Så fortsätter jag att lägga upp lite här när jag kollar igenom lite mer. Som sagt, det tar lite tid. Så jag kollar något klipp då. Och då kanske man hittar något häftigt. För jag sparar allt tills jag har kollat allt. Men tumme upp klipp och dela och prenumerera på vår kanal så syns vi i nästa video. Och Wilton får säga hejdå. Hejdå Wilton. Han sover där. Ha det!